Jag har verkligen blivit världens misskommunikation. Eller mig och Sebbe. Han hade sagt innan att han skulle jobba hemifrån idag. Jag hade tänkt att jag skulle köra Hanna liksom nu på förmiddagen. Det är oftast skönast att få det gjort på förmiddagen. För det mesta så är det mindre folk i butiken, så det går liksom snabbare. Särskilt på fredagar, för det är alltid så jävla mycket folk på eftermiddagen. Alla så här vill handla inför helgen och så. Men han skulle komma hem efter lunch. Så det var ju typiskt, jag kommer inte hinna handla för att jag har en tid klockan 1. Jag ska göra botox igen. Så jag får handla på eftermiddagen en dag. Det är så här verkligen i mataffärer som man märker om man bor i en stad där det bor ganska mycket människor. För att det är liksom så här, alltid svinmycket folk. Vi bodde ju i Ljungby i några år, som liksom så här är en liten byhåla. Alltså vi handlade typ varje dag. För största delen av tiden så bodde vi i en liten etta och det fanns liksom inte ens plats i kylskåp eller någonting för att handla för mer än en dag i taget. Så vi var i mataffären i princip varje dag. Och det var typ bara jag och Sebbe där. Det händer aldrig här, kan jag ju säga. Det är dags att byta den här påsen i lådan. Jag gjorde ju en vlogg för ett tag sedan. Ja, det är ju en månad sedan nu. För att jag städar lådan en gång i månaden. Och då hade jag ju köpt en ny kattlåda. Och så hade jag köpt såna här påsar som man har i. Och det var några av er som ville ha en liten uppdatering på om de här var bra eller inte. Och hur de fungerar. Jag brukar rengöra lådan en gång i månaden. Vi har sån här klumpbildande sand. Och om man har det, och den är bra, om man liksom så här är noga med att rensa varje dag, så tycker jag att sanden håller sig bra en hel månad och sen så fyller vi på också när det börjar bli lite. Men liksom såhär, när det har gått en månad så behöver man rengöra liksom ordentligt. Påsen är sönderklös. Siri klarar så mycket på sidorna. Hon, alltså såhär, när hon ska gräva ner typ sitt kiss eller bajs, så gräver hon inte i sanden utan hon ställer sig och klöser på sidorna. Så typ sån här är helt sönderklöst. Den är lite sönder i botten också. För om de typ så här har klöst och vill gräva, så går det sönder där också. Så då, ja, det har kommit ut en hel del sand. Så jag kommer inte bara så här kunna ta den här påsen och bara så här bära ut och slänga den, vilket hade varit väldigt smidigt och bra. Utan jag kommer behöva ta en till påse, lägga denna påsen i den påsen. Vilket så här lite förstör smidigheten. Smart idé i grunden, lådan blir inte lika skitig som den blir när man liksom har sanden direkt i. Men det funkar ändå inte att så här fullt ut bara kunna ta ut påsen och slänga den för att den går sönder. Så jag skulle ändå säga att lite smidigare och man alltså förlänger ju hållbarheten på själva kattlådan. Men jag kommer ju ändå behöva alltså tvätta av den här. Så nu hittar jag bara två lådor som typ så här är halvfulla. Alltså jag hade ju köpt en helt ny. Men jag kan inte hitta den. Helvetes skit. Där är inte ens i närheten av så mycket sand som vi behöver. Det är skitjobbigt för att vi köpte en ny förra veckan. Men jag tror den gick åt till att fylla på. Och det är en av dem som är kvar. Och så har inte vi tänkt på det. För att vi är fortfarande kvar i den här tanken med att vi har den gamla lådan. Alltså den där lådan, den sväller så mycket sand. Jag tror faktiskt att vi ska köpa en mindre låda igen för att
alltså det går åt så mycket sand. Bara för att så här, försöka fylla upp den lite. Alltså vi behöver ju för fan anlägga en hel jävla strand. För att så här kunna... Ja, alltså det funkar inte med hur mycket sand som behövs. Åh, det är så jävla jobbigt nu. Alltså, klockan är typ... Ja, klockan är 10:10. Sebbe har bilen. Jag kan liksom inte så här köra och... Förlåt, Siri ligger här och sover. Hon bara håller käften. Aldrig hon. Ja, det är tur du inte behöver gå på toa nu. Alltså så här, jag kan inte fixa katsan på något sätt. Så jag skriver till Sebbe, han skulle ringa mig. Nu ringer han mig. Hej. Mitt nummer, eller ja. Du får gå in på Swedbank. Sebbe ska köra hem nu. Och ska han köra in och Maxi på hemvägen och köpa sand. Så att jag kan fylla på. Och det är så jobbigt också för Sebbes, detta är Sebbes mobiltelefon. Den är sönder. Han har så här varit på Apple Store för att kolla den. Och det enda som fungerar, det var typ en del. Allting annat behövde så här... bytas ut. Så den funkar inte, så den kan liksom inte läsa av hans SIM-kort och sånt här skit. Så han kan inte använda sin telefon. Så han har min gamla telefon när han är på jobbet och sånt här. Med sitt SIM-kort i där och sånt. Men han har ju inte så här sitt bank-ID eller sitt kort eller någonting sånt inlagt på den telefonen. För att det har ju han på den telefonen. Så här, om han är iväg och sånt här så han kan ju liksom inte så här aldrig betala eller så om han bara har då min gamla telefon. Så då behöver han ju ha en hjälpreda med sig som betalar åt honom. Eller så här, han har sitt kort så han kan ju betala kort på mobilen då. Så han kan betala, men han kan ju liksom inte så här föra över pengar och sånt för att då behöver han ju logga in i sin bankapp och sånt. Så nu så fick jag logga in i hans bankapp på den här telefonen. Kolla så han hade pengar på kontot så att han kunde handla. Och det hade han faktiskt, så det var ju skönt. Men annars hade jag ju fått föra över pengarna där. Så hela den situationen är jättejobbig. Vi ska lösa det. Vi väntar bara på att Sebbes abonnemang går ut snart. Och då ska han köpa en ny telefon. Och jag ska också ha en ny... Alltså det är jättejobbigt. Så jävla typiskt såhär, han har inte gjort någonting med telefonen heller. Och allting bara så här gick sönder helt plötsligt. Ja, men i alla fall, Sebbe ska köra hem. Han köper sand på vägen. Så han är hemma om typ så här 10 minuter. Och så kan jag fylla på lådan. Det verkar inte som att någon är intresserad av att kissa nu ändå. För båda två sover. Så jävla typiskt, alltså jag skulle bara dubbelkollat innan. Men alltså som sagt, jag tänkte att det är lugnt. Alltså jag har köpt så mycket kattsand på senaste. Alltså så mycket kattsand som jag har köpt de senaste. Typ. Ja, men sen vi fick den här lådan. Den här månaden. Så mycket kattsand har jag fan köpt på ett år typ. Och sen jag ska köra och handla sen. Efter jag har gjort min botox och allt sånt här. Och då ska jag köra in på Arken Zoo. Jag ska köpa en vanlig storlek på en katt. Låda. Och sen ska jag byta till den. För att, alltså den här lådan funkar inte. Jag har utvärderat den nu. Den suger. Det funkar inte med så här mycket sand. Och liksom så här, det var inget fel på den andra storleken innan. De ogillade inte den lådan. Det var bara jag som tänkte, jag ska ha en lite större låda. Och så var den väldigt mycket större än vad jag tänkte mig. Och alltså så här, våra katter gillar när det är mycket sand. Alltså, de vill ha, alltså sanden går upp. Att det är mycket att gräva liksom. Och ja, då är det bättre med mindre låda för då kan man mer fylla på höjden liksom. Alltså så här, det var en lugn och skön dag. Och nu blev det jättejobbigt och jättestressigt, så jävla standard.
kan kontrollera status och betala ditt ärende på minnasidor.rocco.se. För att ditt ärende ska kunna hanteras så smidigt som möjligt. Hejsa! Hej! Hej, mitt namn är Tova. Jag skulle vilja bestrida ett inkassokrav som jag har hos er. Alltså jag blir aldrig av med våra förra hyresvärd. Det bara så här fortsätter och fortsätter och fortsätter. Kommer hålla på med det här om 10 år. Det är så typiskt också för att jag ringde. Alltså så här, vi visste ju om vi behövde göra ett låsbyte. Så vi visste att vi skulle liksom behöva betala för det senare. Men vi har ju inte fått någon faktura. Och liksom så här, jag har hållit koll på vår brevlåda för jag vet att det kommer komma en faktura. Men jag har inte fått någon. Och jag har sagt hela tiden att vi kommer inte få någon. För liksom så här, ja, ni vet hur mycket problem vi har haft med fucking Josef. Så fick jag inkassokravet i förrgår på kvällen digitalt på Kivra. Och alltså det var ju så här med världens ränta. Så det hade ju gått upp hur mycket som helst. Och de väntar ju alltid med att skicka ut också. Så att det så här, nästan har gått ut. Så att dagarna har hunnit ticka på hur mycket som helst också. Så jag bara, alltså fakt detta, jag tänker inte betala extra för det här för jag har inte ens fått min första faktura. Och så skulle jag då ringa inkassobolaget igår och bestrida inkassokravet, men då hade de tekniska problem så det gick inte att ringa. Så då ringde jag till Newsec istället. Och då sa hon till mig att jag skulle mejla Newsecs kundtjänst. Och då det här inkassobolaget, och hon gav mig mailadressen till det här inkassobolaget. Självklart gav hon mig fel mailadress nu när jag sa det här till hon här i telefon. Hon bara, det är vår gamla mailadress, den har vi inte längre. Alltså ursäkta, men alltså det är bara så jävla typiskt Newsec. Ja, så jättebra. Men jag fick i alla fall svar från Newsec igår att de skulle ta det vidare till så här ekonomiansvarig på mail då. Och så fick jag aldrig något svar från inkassobolaget. Jag ville ju bestrida inkassokravet för att jag vill inte att den ska fortsätta ticka vidare liksom. Och jag har inte gjort något fel. Jag har aldrig fått någon faktura så jag har aldrig fått chansen att betala det. Jag har inte så jättemycket hopp för alltså, ja, Newsec har varit bajs. Det är därför vi flyttar därifrån. Men det verkar i alla fall att det är så här, nu är det i alla fall Newsec som man så här får prata med. Och det är i alla fall bättre än att behöva prata med vår förvaltare. För den personen var ju, det gick ju inte ens att få tag på den personen. Så i alla fall skönt att inte gå igenom den. För då hade jag inte ens fått tag på någon att få hjälp med. I alla fall, alltså man kan i alla fall få tag på Newsec. Så det är i alla fall skönt. Så vi får ju se vad det här leder. Alltså jag skrev det i mejlet bara. Vad skrev jag? Jag skrev att jag bestred fakturan. Vad skrev jag? Jag skrev. Det ska ha skickats en faktura, bla bla bla. Jag har aldrig fått denna faktura och därför aldrig haft någon möjlighet att betala den. Den har nu gått till inkasso. Jag vill överklaga detta och jag vill att ni makulerar detta ärende och skickar en ny faktura. Ni kan gärna skicka den digitalt då det är helt säkert att den faktiskt kommer fram. Alltså jag fattar inte varför företag använder sig av vanlig post. Alltså det måste ju vara 1000 gånger för det första billigare att skicka digitalt, för man behöver inte hålla på och skicka post. Och sen måste det väl också, alltså jag vet inte, jag tror det är många företag som så här lever på att typ de så här fuskar lite med fakturor och typ skickar vid post och så hoppas på saker inte typ ska komma fram och sånt här, så att det går till inkasso och att de typ ska tjäna lite extra pengar på sånt. Jag tror fan att det är många som håller på med det. Alltså hade det inte bara varit lättare om så här alla bara hade kunnat få lov att betala saker i tid för att man fick det digitalt och liksom kunde se det direkt. Jag tror att de också lever på att det är så många som inte orkar bry sig så bara de betalar det även fast det har gått inkasso och även fast det är jättemycket ränta. Men liksom så här, alltså det är fan en principsak också. Jag tänker inte ge mig. Men jag fattar verkligen inte varför inte företag använder sig av digital post, för det är så jävla mycket smidigare. Och man vet också att
det når alltid personen man försöker skicka till. Och det är liksom ingen som så här kan, oj jag har inte fått det, för att jo man har fått det. Och man kan säga det direkt liksom så här, där är ingen fördröjning. Och det går ju också snabbare att få det. Så jag fattar verkligen inte varför man inte använder sig av det. Men ja, jag hoppas att det löser sig i alla fall. Jag äter lite tidigare för att jag behöver sticka iväg om en stund. Jag ska ju göra Botox. Och jag gjorde ju Botox för mer än en månad sedan. I början på juni. Mot min tandgnissning och att jag så här spänner käkarna väldigt mycket. Det har blivit bättre på denna sidan. Jag känner att det är mer avslappnat och sånt här. Men den här sidan, det känns lite bättre. Det är lite mer avslappnat än innan. Men jag har fortfarande så här haft 2 omgångar. När jag har haft så här jätte ont och vattörande. Så jag skrev till det här stället där jag gjorde det. Och skrev, ja, min upplevelse. Och jag sa, jag har ju ändå väntat för att jag ville... verkligen så här, kolla och säga så hur det har gått och sånt. Jag vill liksom inte höra av mig liksom så här 2 veckor efter, när det liksom kan ta ett tag innan det börjar fungera. Så jag hörde av mig i tisdags. Och så skrev hon att jag kunde få komma och fylla på lite på denna sidan. Och så kunde jag få komma idag. Så jag ska dit och göra det. Och förhoppningsvis så ska det fungera denna gången. Jag hoppas verkligen det. Alltså allt jag vill är att det bara ska bli bra liksom. För att jag får så ont. Jag kan liksom inte göra någonting. Jag bara så här ligger ner och gråter i 24 timmar typ. Det här är liksom så här sista utvägen. Det finns ju liksom inget annat att göra. Jag har varit hos tandläkaren. Det enda de kan göra är att ge mig... en skena. Jag har en skena. Det hjälper inte. Och så här, sjukvården är ju som den är. Och det enda, alltså så här, jag kan inte få någon hjälp där heller. Det enda där är bara, vi kan skriva ut Alvedon till dig. Man bara, tror ni inte jag har tagit dig redan? Det funkar inte. Allt jag vill är att Botoxen ska fungera. Hej, Sebon. Hej. Min plan är att köra, göra Botox och på vägen hem köpa mat och köpa kattlåda. Jag är lite röd. Jag fick injektion här typ ovanför tinningen också. På båda sidorna och så då extra här i käken. Och... alltså jag trodde jag skulle få betala, eller jag var beredd att betala, för liksom, jag hade inget emot det. Alltså, ni fattar. Jag ville mest bara fylla på för att jag så här, jag vill ju att det ska, nej jag får honom på. Jag vill att det ska funka och jag vill slippa ha ont liksom, så jag gör vad som helst liksom. Men hon gjorde det gratis, jag blev jättechockad, jag bara what? Också att jag liksom så här fick en extra injektion. Här uppe till och med. Utöver liksom käken. Så nu hoppas jag att det här ska fungera bra. Och så. Botox är ju liksom inte permanent. Så jag vet ju att jag måste fylla på. Så typ om 3-4 månader. Behöver jag ju fylla på igen. Men nu ska jag bara utvärdera detta. Och sen så kommer jag ju liksom bara så här. Behöva fortsätta göra det här. Jag vet att många som gör de här injektionerna säger att efter ett tag så här musklerna lär sig att inte användas. Så då kan man gå längre tid utan att behöva fylla på lika ofta. För alltså så här, det är ju inte billigt med Botox. Det är sådana tråkiga pengar man ibland får liksom punga upp för att man måste. Gud vad det är varmt, alltså vädret. Det går från liksom så här. Ja, ni vet hur det är. När jag var på Lidl och sen gick och satte så här min vagn, så var det en gubbe som så här, han ville ha
en vagn. Jag tror inte han hade någon sån här grej. Och så var det liksom en sån stor, alltså som hade kunnat komma lös. Men i flera veckor så har så här vagnarna, alltså de är typ sönder. Så det går inte att få, alltså man kan inte ta vissa för att man får inte i en sån här. Och så ville han typ att jag skulle hjälpa honom med det. Men det funkar ju inte, för de funkar inte. Och jag bara, alltså de har inte funkat på jättelänge. Så jag bara, skitsamma, ta min vagn liksom. Och så hade jag min sån här. Och det var typ den sista vi hade. Jag bara, ta min, det är lugnt. Jag tror jag har en tia i bilen liksom. Så gav vi vagnen till honom. Och sen nu när jag satte vagnen här på Maxi. Så stod där en som någon inte hade satt i. Alltså den här grejen i. Och den här satt i. Så då satte jag i den. Satte min vagn. Och tog den här. Så nu har jag ändå en sån här. Tordag. Alltså jag är så fucking jävla fittare. Alltså kommer en ful jävla äcklig gubbe. Jag sa till honom att det var han också. Alltså så här, vägen jag kom körande på så här. Och man kommer där jag kom på högersidan. Så finns det ingenstans man kan köra in. För att det ligger stenar på hela vägen. Men om man kommer på vänstersidan. Så finns det ställen man kan köra in. För att det är så här uppfarter upp till andra lägenheter. Så där kan man köra in. Och ställa sig lite längre in. Så kan liksom den som är på högersidan köra fram. Han bara fortsätter att köra. Sen så stannar han bilen. Jag kommer inte förbi. Jag försöker köra förbi. Då tar han ner rutan. Och börjar skrika på mig att jag är dum i huvudet och att jag är ett jävla as. Och jag bara, du får ju köra in till sidan. Och han bara, du är ett jävla as, du får stanna där framme. Då menade han att jag skulle ha stannat långt innan jag ens körde in på den här vägen. Och när jag körde in på den vägen, då var inte han ens på vägen. Så jag hade ju omöjligt ens kunnat se hans jävla bil. Jag bara, är du dum i hela huvudet? Det är ju du som får köra in. Och sen så typ han började skrika massa grejer. Jag bara, din äckliga, fula, jävla gubbe. Alltså jag var på väg och bara slå upp dörren i sidan på hans bil och... Ja, alltså jag blev så fucking arg. Han bara direkt bara började skrika. Jag bara, vad fan sysslar du med? Det är för fan du som gör fel. Det är du som har plats. Den som har plats på sin sida som kan köra in är ju den som får göra det. Alltså liksom, vad vill du att jag ska göra? Köra upp på en 3 meter hög sten. Jag hittade ett riktigt klipp. De hade någon sån här mellanotlig... Kostade 10 kronor. Det är ju mycket bättre hållbarhet på de här. De behöver inte ens stå i kylskåpet. Så behöver jag inte tänka på att behöva köpa mjölk. Jag passade på att köpa sånt här gott mörkt choklad när det blir det. Och popcorn. Alltså förlåt, men jag orkar inte visa er allting. Jag är helt slut. Och ja, alltså jag är på så jävla dåligt humör efter den här jävla gubben skratt på mig. Alltså liksom så här, vem gör en så? Jag bara tänkte köra förbi lite lätt, för jag hade liksom så här kunnat klämma mig på bilar. Så ska han veva ner rutan och kalla mig ett jävla as. Alltså, då jävla knäppte det till. Alltså jag blir så fucking arg. Jag kom på det att jag behöver så här blötlägga kikärtor. Jag vet dock inte hur många jag behöver. Det här var typ en halv påse. Jag köpte en. Jag funderar lite på om jag bara typ ska blötlägga alla och koka alla. Och sen bara frysa in dem, så har jag. Hej Siri, det är inte kattmat. Alltså de ska ju ligga i minst 12 timmar. Vi ska se. Nej, minst 8 timmar. Men jag tänkte att de ska stå över natten. Hur det lukta? I kikärtor. Jo, det var inte till Sirin. Jo, men det är inte Sirin-mat. Det är inte Sirin-mat. Nej. Kolla. Det är kikärtor. Äter inte du? Nej. Åh, just det. Köpt såna här. Kan vi testa? Dadlar. Smak av chokladboll. Sebbe sa att han har smakat de här och att de är goda. Så det måste vi testa. Nu tror hon att detta är godis. Du luktar på en sån här. Det är en dadel. Och det tycker du heller inte om. Den var god.
Den var god. Typ 10 av 10. Nu ska vi göra ett litet byte här. Jag köpte denna på Maxi. De hade faktiskt alltså inne på ICA Maxi. Jag trodde jag skulle behöva köra till Arkansas också, men jag hittade denna här. Så ska vi ta över den i den. Sådär. Så ska vi ha den här lilla istället. Och då tror jag faktiskt att det kommer att se mycket bättre ut här. Ah, fitta. Riten upp. Så kan man ju liksom dra för den här ordentligt nu. Utan att den sticker ut. Kolla. Mycket bättre. Jag ska bara tvätta av den här senare. Ordentligt. Jag ska kolla med mina föräldrar om de kanske vill ha den. Jag har råkat såhär karva ut en jävla buttplug. Så här gör jag dem, såna här smala små strimlor. Jag har för mig att det var så jag gjorde förra gången. Jag minns typ inte. Men jag tror att det här blir bra i alla fall. I receptet på ICA så ska man använda halloumi. Så jag köpte såna här panomi ostfilé. Något aldrig sett innan, från Skånemejerierna. Det var extra pris på den här, så jag tog den denna gången. Och sen på Lidl så sålde de ut kyckling. Så jag tänkte att det ska jag göra till Sebbe. Så jag ska inte göra jättemycket med kycklingen. Så jag tänker typ bara så här typ salta, peppra, kanske någon ört. Nej, knappt ens det. Kanske lite paprikapulver eller något sånt, eftersom det ska inte smaka för mycket, för att det ska ju liksom vara smakerna från dressingen i caesarsalladen och så. Så jag vill heller inte liksom så här göra för mycket. Alltså den här dressingen, den är så god. Helt sjukt. Jag lägger över den så här i en sån här plastgrej med en sån här. Lite lättare att förvara den så. Och så lätt att liksom spruta ut den så här. Jag har faktiskt gjort en hel video. Jag tror det var en sån här vad jag åt idag. När jag gjorde det här receptet för jättelänge sedan. Eller jättelänge sen kanske jag överdriver, men typ förra året tror jag det var. Där jag mer typ såhär går in på djupet hur jag lagade allting. Jag tycker det är lättast att så här lägga upp grönkålen, romansalladen och tomaterna i skålen så här. Sen så tar man dressingen och typ gör lite plats i botten. Vad bra ni ser. Står där istället. Gräver upp lite plats här i botten. Och sen sprutar ut en del
luktar. Jag har blivit om med våra salladbestick. Nu har jag hittat en, jag vet inte vad den andra är. Men sen så blandar jag ihop allt det här så att allt blir täckt av dressingen. Så tar vi två tomor och blandar ihop det här också. Så har jag så här dukat upp med tillbehören så att Sebbe kan ta kycklingen och jag kan ta av halloumin och den här. Så har vi lite annat tillbehör. Så här har vi det slutgiltiga resultatet. Kolla så gott det ser ut. Och där är Sebbes med kyckling istället. Mm. Gott. Alltså tiden har gått så jävla snabbt idag. Klockan är nästan 8 nu. Jag måste kolla mina att göra listor för det känns inte som jag har gjort någonting typ. Botox, yes. Handla mat, ja. Städa kök, det har jag inte gjort. Det är så jävla stökigt i vårt kök. Jag behöver städa. Och jag behöver ha gjort det innan söndag. När jag ska göra matlådor, för det är så jävla jobbigt när man ska ställa sig och göra matlådor och så köket helt upp och ner vänt och där är inte någon plats, så det behöver kan jag flytta det till imorgon. Jag gör det. Jag orkar inte, alltså jag är så himla trött. Caesarsallad har jag gjort. Jag trodde faktiskt inte jag skulle behöva göra salladen idag, för jag trodde att vår mat som vi haft nu i veckan, matlådorna skulle räcka, alltså idag på fredagen också, men de tog slut igår. Så det var liksom ingenting kvar. Så jag hade inte tänkt att jag skulle behöva laga mat idag. Det tog ganska lång tid. Så det är väl därför. Så jag tar upp kyckling. Det har jag gjort. Jag köpte till och med mer kyckling när jag var handlad. Så jag tog den istället. Raka ben plus busa. Orkar jag det? Fuck det. Jag orkar inte. Jag kände att jag tappade väldigt mycket energi när jag blev trakasserad av en gubbe. Alltså det känns som på senaste tiden när jag så här har varit ute så... Alltså jag vet inte, jag träffade på de största idioterna någonsin. Det var inte förra helgen, för då var vi i Trelleborg, men helgen innan dess. Då var vi ju på Pride och den där matmarknaden. Och det var då vi stötte på de där rasistiska homofoberna på bussen som var helt sjuka i huvudet. Alltså, det finns jävla mycket idioter. Svaret är att gå aldrig ut, lämna aldrig hemmet. Stanna hemma, träffa inga människor. Det är mitt motto. Jag har samlat ihop en extra katt här. Oj, vad du blir fin i pälsen. Fina, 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 fina Selma. Fina, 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 fina Selma. Fina, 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 fina Selma. Ja. Var är din syster? Hon brukar komma. Hon brukar ju alltid vilja bli kammad. Siri! Siri! Hej! Där var du! Var du sov? Ska vi ha lite dreamies? Dreamies! Sommarinskål. Det är jättebra skola. Alltså det är den bästa skolan i Sverige. Och det som har pluggat. Oh, oj, what the fuck? Alltså, va? Kan man ramla av? Kan man ramla av? Ja. Alltså, jag ska öppna fönstret här så vi kan lufta. Och få in lite kall luft här innan vi går och lägger oss. Yes.
Alltså vi såg på det sjukaste programmet. Det hette typ MILF någonting. MILF Manor. MILF Manor, så vi kunde det utantill. Alltså jag har hört talas om det här programmet innan, men jag har aldrig sett det. Det är då milfar och deras söner som är i ett hus och så ska de då dejta. Men grejen är att de ska liksom dejta de andra milfarnas söner. Helt sinnessjukt program. Aj. Men nu har vi faktiskt varit uppe alldeles för länge. Vi var väldigt fast i MILF-programmet. Men det får vara allt för dagens vlogg. Jag hoppas ni har tyckt om den, så ses vi i nästa. Hejdå!